Ja, jag har den nya reporter. Martin han är över och spiser massa banankakor där borta så och så känner jag att det är på tide med en reporter som har större schackförståelse. Då går jag bort till och snackar med någon vänner jag har här. Marin, can I have an interview with you? So how is the Riyadh so far for you? Riyadh is fantastic. Yes, organization is unbelievable here. Playing hall is unbelievable. Yeah. And the tournament? How is it? The tournament I started very well with 3.5 out of 5, but after that I have a bad row. I lost 3 in a row, and after that okay, I am now -1. Any expectations for the Blitz tomorrow? No, it's hard to have expectation here because players are very strong, so I will give my best and see what will happen. Okay. And how is it to play for Vålerenga, Norwegian's best chess club? Yes, for me it's a big honor to play for Vålerenga, yeah. Very good players play there, and main people in the club are very, very nice, polite and very good, yeah. And I'm very happy to be a member of Vålerenga. Thank you, and good luck in the remaining games. Johan-Sebastian Christiansen, Riyadh, Saudi Arabia. Det var jammen ikke dårlig jobba. Nei, det var en imponerende innsats. Vi kan se intervjuer med flere sterke stormestre også. Mr. Johan-Sebastian Christiansen, we got a new star in town. He has a lot of achievements and really extremely strong player. If he's on the rush, he can beat anyone in this tournament and win it. Du og Magnus snakket litt på forhånd. Han ga deg skryt for spillet ditt. Hva var det dere snakket om med? Nej, han var så att jag var väldigt imponerad av lynen min och så both of you won. Yeah, this is first of all, and then we are enjoying to the speech we say all the time when we meet. Satser du mer på hurtigschack eller är det lynschack som är grejen? Hurtigschack tror jag är den klart dåligaste disciplinen jag har av långschack, hurtigschack och lynschack då. Så det är lynschack som är det stora målet här I Sverige. Det är lite uppvärmning. Ja, jag tar det som uppvärmning. Nej, det var inte det. Det var selveste Arkadi Najdic, en väldigt stark elitspiller som är helt uppe I toppen, alltså över 2700 I vanlig rating då, så jag var rimligt förnöjd med det för tiden. Ja, det är helt otroligt att stå I vart till det aldrig så med svart. Ja, det är bara himmel. Nej, jag syns skikkelig synd på för det ett parti som så holdt han for ansiktet sitt, og det kom noen tårer, han var veldig leis der, og snakker jeg flest, synes jeg på. Han født I 1998, han 19 år gammel, og han får 48 år gamle Ivansjuk til å begynne å gråte. Ikke gråte av glede, men gråte av smerte. Det jo helt utrolig. Og stormester på stormester, og nå heter Leko. Ja. Altså, hvordan har du det nå inni kroppen? Nå føler jeg meg ekstremt bra. Jeg slo han som ødela for at Magnus ikke ble verdensmester I Lysak I fjor. Nå har du like mye mange poeng som Magnus Carlsen. Ja, det stemmer. Da det morsomt å møte han kanskje I neste runde. Håper du på det? Jeg håper virkelig på det, faktisk. Ja, det var veldig moro. Dette var en bra dag. Dette må jeg si var en meget bra dag for min side. 7 poeng, like mange poeng som Magnus. Kan ikke klage på det.